Sven Melander, en av våra mest folkkära journalister och tv-personligheter, har gått ur tiden. Han avled efter en längre tids sjukdom. Jan-Olof Andersson, nöjeskrönikör här på Aftonbladet och tidigare kollega till Sven Melander. Vad har han betytt för dig? Ja, alltså han kanske mer för svenska folket än för mig, kan man väl säga. Men han var ju en stor underhållare. Det vet vi som sett honom i tv och som sett honom som bärare i Sällskapsresan. Och under senare delen av sin karriär så blev han ju mer inom teatern och spelade sådana här privatteaterfarser och regisserade och översatte dem. Men när jag var ny på Aftonbladet i slutet av 70-talet så var ju han en rutinerad journalist som hade jobbat här 5-6 år någonting. Och han var, förutom att han var en rolig jävel att umgås med, så var han en väldigt varm och empatisk människa. Som, jag menar, kvällstidningsvärlden är hård. Det var den då och det är den väl fortfarande på sitt sätt. Och man kom som ny ung journalist, jag var 23 när jag började här. Då var det ju många av de här som var stjärnjournalister. De gav ju fullständigt fan i. De tyckte ju bara liksom, försvinn, vi vill inte ha mer konkurrenter här på tidningen. Men han var tvärtom. Han liksom guidade in oss unga och nya. Så vi kom in i tidningsmiljön och förstod hur man skulle bete sig. Och vi har också med oss Eva Rydberg, folkkär skådespelare och kollega, tidigare kollega till Sven Melander. Vad har Sven betytt för dig? Och han var så underbar att jobba tillsammans med. Han var både underbar på scenen och privat. Han var som en storebror för mig, fast han var ju lillebror. Och han älskar verkligen att få höra folk och skratta. Han njöt. Jag kunde verkligen se hur han njöt när publiken gapskratta. Och även liksom privat ville han att vi skulle få skratta, så han underhöll oss bakom scenen också. Tänker jag på Fredriksdalsteatern. Och så var han så fin och snäll. Han var så fin och snäll och ödmjuk, väldigt ödmjuk. Jag upptäckte i början när vi jobbade tillsammans så stod han liksom bakom vid sidan om mig. Så jag frågade, men snälla Sven, varför står du bakom mig? Alltså, du måste ju synas, sa han. Men älskade Sven, sa jag, du ska ju också synas. Mm. Han var så snäll. Så att, ja, jag förstår att folk älskar honom. Det förstår jag fullkomligt. Och när han var ju så kunnig. Han kunde ju prata om allting, så det var presskonferens. Så när jag inte hade mer att säga så sa jag, okej, okay, nu kan väl du ta över, Sven. För då kunde han hålla på hur länge som helst och prata. Ja. Underbar människa. Vad tänker du på när du tänker på honom? Ja, men när jag ser Sven framför mig så blir jag full av skratt. Och det är jag så glad för. Men samtidigt så det kommer det bli ett stort tomrum. Verkligen alltså. Och jag kommer sakna hans röst i telefonen, va? Men han är så underbar. Jag sa till min man en gång, jag måste ringa Sven för jag saknar hans röst. Så var det liksom. Mm. Vad var det som gjorde honom så unik då? Ja, han var naturbegåvning. Absolut. Och jag tror han visste vad folk ville ha. Jag tror att vad han skulle ha skrattat åt. Där tror jag hemligheten var att han visste vad han skulle ha skrattat åt. Det kommer publiken också skratta åt. Och det gjorde de. Verkligen. Du har också sagt att han personifierade ödmjukheten. Hur märktes det när man jobbade med honom? Jo, men det var ju detta jag sa. Att han liksom stod ett steg bakom. Och han gav plats liksom på scenen för alla. Det kan vara lite ovanligt ibland att de gör det, va? Männen då. Men Sven var speciell. Där fick alla plats att synas på scenen också. Som regissör var han ju jättefantastiskt bra också. Han kunde det här med tajmingen,
perfekt. Nej, du ska inte säga den där. Han visste exakt. Han hade det. Det var naturligt. Kom från honom bara. Och jag fick regissera honom och det var en fröjd. Alltså, för han gjorde allt det tokiga som jag aldrig skulle våga göra på scenen. Va? Det fick jag honom till att göra. Och jag, alltså, vi skrattade så. Han var underbar. Men Lasse Åberg brukade ju säga att han brukade säga till Sven att de bara skulle bli ihågkomna för ballongdansen. Men oj, så är det ju verkligen inte. Vad skulle du lyfta fram? Kanske också för en yngre publik som inte har sett så mycket av Sven som vi andra äldre, höll jag på att säga. Det är att han vågar göra så mycket, tror jag. Han vågar verkligen att vara rolig. Många har ju hans karaktär i Sällskapsresan som favoritkaraktär. Vilken är din favoritkaraktär i Sven Melanders uppsättning? Det vet jag inte. Det kan jag säga. Det är så mycket. Mm. Hur kommer du minnas honom då? Som en kär. Och gubben. Väldigt fin människa. Förlåt. Tack så mycket, Eva Rydberg, för att du var med oss här. Tack så jättemycket. Hej. Ta hand om dig. Ja, Jan-Olof Andersson. Det är många, många fina minnen av Sven Melander. Men vad skulle du säga om du skulle lyfta fram några exempel? Kanske då för en yngre publik som inte har stenkoll på Sven Melander. Ja, alltså det är ju de här Sällskapsresan givetvis, men den antar jag att de ser, för den går ju på någon jäkla kanal varenda dag i princip, och har gjort ända sedan den kom, så den har nog folk koll på. Men de här tv-programmen, Nöjesmaskinen och Nöjesmassaken, de går kanske att titta på SVT:s öppen kanal. Jag har inte tittat på ett tag på efter det. Men de var ju verkligen banbrytande i sin underbara mix av sketcher och världsartister på besök och knäppa filminslag som Pingvinerna. Det är svårt att beskriva, men det var ett stående inslag i Nöjesmaskinen med Stina Dabrowski och Sven som blev oerhört uppskattat. Har du några roliga minnen att bjuda på dig från tiden här på redaktionen som ändå var före han slog igenom på den breda fronten? Ja, det var ju första gången jag var på fest med Sven. Så en sån här vanlig after work hemma hos någon. Vi satt väl och drack öl och pratade skit, 7-8 människor. Då tog han fram fanns väl en gitarr i lägenheten och då började han spela en monoton blues-slinga där, för han var ju musikalisk också. Och så spontant hittade han på en text om oss som var där. Han gick valvet runt liksom och sjöng något roligt om oss alla, så det var väldigt roligt. Men han var ju väldigt bra på att skapa stämning, alltså som jag sa tidigare. Han tog hand om yngre journalister som började i den tuffa kvällstidningsvärlden om man kom hit och till Aftonbladet. Men han var ju chef på SVT Nöje 3 år. Och det har han ju sagt i efterhand att han tyckte det var ganska en tråkig period, för han tyckte inte om att vara chef. Men jag var tjänstledig ett tag från tidningen och jobbade just på SVT Nöje då, bland annat med ett program som heter Svepet. Och på den tiden på SVT så var nöjesredaktionen var ganska stor. Det kanske var 40-50 personer som satt i ett stort kontorslandskap. Och även om nu Sven då i efterhand säger att det inte var något kul, så var det faktiskt det. Han skapar stämningen, blir ju som chefen bestämmer lite grann, och det var väldigt fin stämning där, så han var bra på att göra det också. Vi ska titta lite på Sven Melander. Hans sommar pratade ju 2017 och då passade vår reporter Tobbe Ek på att haffa honom live. Sven, vi ligger live på Aftonbladet. Det är live på Aftonbladet. Ja. Hur står det till? Jo, det är alldeles utmärkt. Du tackade nej till att vara sommarvärd. När gjorde du det? Ja, det är ju 35 år sedan. Och varför sa du nej då? Ja, därför att alltså sommar var ett av mina favoritprogram. Och
det var mina idoler som pratade i programmet Sommar, och jag var alltid lika fascinerad av detta. Ja, man har ju lite att göra ju. Varför tar det lugnt när man kan jobba? Det är faktiskt en fråga, vad gör du på fritiden? Jobba. Det är enda hobby jag har. Oh, ett sånt härligt skratt och leende. Man kommer verkligen sakna det. Vad blir hans arv då, Jan-Olof Andersson? Jag tror att för dem som är i branschen, som jobbar med teater och sånt, då tror jag de är väldigt imponerade av hur han gick från att vara tv-programledare och bli en etablerad skådespelare och regissör i den branschen. Nu har han hela tiden utvecklat sig själv och blir bättre och bättre. Men för publiken så, det är ju ingen snack, det är ju Sällskapsresan, alltså när figuren Berra, för den kommer ju att leva kvar. Det är en av de mest sedda filmerna i Sverige någonsin, kanske den allra mest sedda. Förmodligen är det där nu när den går i repris och sånt där hela tiden. Och han gör ju en oförglömlig figur där, Berra. Och nu har vi med oss ytterligare en tidigare kollega till Sven Melander, Kattis Ahlström. Ni har också delat scener tillsammans, men i egenskap av programledare. Hur reagerade du på beskedet om Svens bortgång? Ja, jag fick veta det igår kväll och blev men väldigt, såklart väldigt ledsen. Även om jag visste ju att han var väldigt sjuk, så är man ju aldrig beredd på sånt ändå. Så jag blev ledsen. Hur var han att jobba med? Ja, alltså han var fantastisk att jobba med på många sätt. Jag var ju så ung när vi började och han hade många fler år erfarenhet och så. Och jag har ju delat, som du sa, scen eller golvet med många herrar under mina år. Jag får säga att ingen har varit som Sven i bemärkelsen att han aldrig ställde sig i vägen. Han gjorde mig alltid bättre. Och var så mån om det också. Jag tyckte han var så galet professionell i sitt arbete och hade sån respekt för tittarna och för tv-mediet. Jag har lärt mig väldigt mycket av honom. Och han har ju en väldigt rik samling av olika typer av produktioner bakom sig. Vilken är din favorit? Som vi har gjort eller personligen överhuvudtaget? Ja, men både och. Ja, nej men alltså, det var ju så roligt. Han var ju en sån stor idol för mig. Det var ju som han och Steve Martin som jag älskade. Jag försökte härma när jag var liten. Så alla de här Werner. Jag kan till och med alltså, sätta på och titta på Werner när jag är på dåligt humör. För att jag bara älskar den humorn. Och det är liksom, han hade en förmåga att, jag tror man upplevde det också som liten, att han liksom, en vuxen som leker. Det tycker jag är så underbart. Och det gjorde han alltid. Och vi har haft så mycket skratt så att jag kan inte ens... Alltså jag har skrattat så otroligt mycket med honom. Även i lite svårare stunder så har liksom han hela tiden haft en förmåga att se ljuset och se den lilla komiken i det stora på något sätt. Och vilket av era samarbeten är det som ligger dig närmast hjärtat? Ja, men dels så lärde vi ju känna varandra så väl när vi var så många veckor i USA när det var fotbolls-VM. Så det blev ju en väldigt speciell tid att få vara så mycket med honom. Men sen kanske det mest lustfyllda var nog ändå Melodifestivalen, för det var en sån knasig Melodifestival. Och där skrattade vi också väldigt mycket. Inte minst att han skrattade åt mig hela tiden. Jag såg inte klok ut. Jag hade någon sån konstig frisyr. Och då var det ändå Roger Pontare som tävlade också, och jag och Sven bara så här, och ser så jävligt ut. Du ser värre ut än när jag går pompa. Jag hade en massa färger i året. Och sen hade jag råkat gå upp lite i vikt, kommer jag ihåg. Så att när vi skulle byta till en lite finare klänning till själva finalen, då fick han hjälpa mig att klippa upp min klänning. För jag kom inte ur den. Det är typiskt Sven. Han tar saxen och hjälper till. Som var han. Vilka fantastiska minnen. Hur kommer du minnas honom då? Alltså, jag tänkte faktiskt på idag att tänk att ha levt ett långt liv och så när människor tänker på honom, både sådana som känner honom och som inte känner honom men som har sett honom i olika sammanhang. Jag tror att jag delar med de allra flesta att när man tänker på honom så ler man. Det måste vara ett fantastiskt eftermäle, tänker jag. Och det är det jag gör, jag ler trots att jag är ledsen.
Tack så mycket för det, Kattis Salström. Vilka fina ord. Ja, och du kan läsa mer om Sven Melander på aftonbladet.se. Och titta också på många av alla de klippen som han har gjort. Det är otroligt roligt, det vill jag lova. Tack för oss.